some Dr. Mike stuff, Grandpa? Yeah. Wow. Nu ska vi se. Ja. Oj, så häftigt. Vi ska ha den andra paketen då. Grattis på 4-årsdagen till Jan från mormor ändå. Vad har du av? Kan vara dumt att välta den på det hållet. Ja, en typ av. Titta så många saker du har till ditt kök. Wow. Har du sett? Så många grejer. Så många paket. Ska du ha det hemma? Ja. Det är klart du ska ha det.